Det här är Hilda Nilsson och jag är Anna Q. Nilsson. Vem fan är det kanske ni tänker? Skulle inte vi se en film om änglamakerskan Hilda Nilsson? Barnamörderskan? Jo, men det är jag som berättar. Så sitt ner och håll käft. Hur som helst, jag är Anna Q. Nilsson. Jag älskar Anna Q:s filmer. Hollywoods våghals, modellen bakom The Gibson Girl Look, framröstad till Amerikas vackraste kvinna 1907. That's me, your gal. Oh, det här är då Hilda Nilsson. Samma efternamn. Oj fan, hamnar hon här? Ja, det är väl inte direkt en solskenshistoria. Inte som mitt liv. Nej, gud vad elakt. Ja, hur som helst. Vi behöver backa bandet lite grann. She's gonna get you. Inte direkt en optimal uppväxt. Och ja, jag hör er redan. Men jag har också min MeToo-berättelse. Och jag har inte mördat några bebisar. Nej, men vi kan inte alla ha ditt mindset. Okej. Okay. Ja, här kanske man kan tänka skönt att hon kom därifrån i alla fall. Nej, jag skojar bara. Det är trots allt Sverige, sent 1800-tal. Vi har för fan inte ens rösträtt då. Är det konstigt att jag flyttade till USA som 17-åring? Nej, exakt. Vad fan var det där? Det var ingenting. Har den där varit här hela tiden medan vi har... Du rör den. Vet de om att fröken har en... Har en här? Det har han inte med att göra. Jag är inte klädd. Kan Hilda släppa in mig? Jag är inte klädd. Kan Hilda släppa in mig, nej, sa jag. Jag kan inte bara... Nej. Packa ihop sina saker. Snälla, frun, det är vinter. Ja. Det får hon lösa. Frun, kan inte bara... Hon får väl åka hem till mor och far. Hur ska jag finna... Jag kan inte. Det är inte mitt problem. Jag har haft kunder som klagar. Och sånt sprider sig. Men jag kan inte låta oss dö. Imorgon bitti ska hon vara borta härifrån. Sen jag vill jag inte se er mer. Ja. Ja, den här delen vill jag knappt se själv.
Och nu har Hilda levt som prostituerad i några år och lyckats bli gravid och utkastad från bordellen. Ja, och inte för att vara sån, men iskyla och bebisar, de hör inte direkt ihop. Lilla vän. Så. Ja, vi fick ju tillåtelse att besöka er innan ni... Innan ditt... Innan verkställan sker. Jag är tacksam över att ni är här. Oh, jag saknar er. Ja. Jag vet inte vad jag ska säga. Inte jag heller. Jag önskar så att det fanns någonting som jag kunde... Vadå? Nej, ingenting. Ingenting alls. Finns det någonting jag kan göra för er så att ni kan slippa giljotinen? Hur menar Gustav? Jag har hört att det finns piller som man kan ta så att ni kan somna och aldrig vakna igen. Och att det hade varit lättare för er. Jag vill leva, Gustav. Åh, herregud. Förlåt, ursäkta mig. En sekund bara. Okej. Okay. Vad var jag? Jo, menar... Här satt jag och klagade om att jag kom från Hasslarp. Så jag sa hellre Helsingborg, men inte fan kunde de i New York se skillnaden på Hasslarp och Helsingborg. Jag kan verkligen förstå Hilda. På ett djupare plan. Jag spelade trots allt Molly Pitcher 1911. Ja, där har vi ju ett komplett köksbord. 34 kronor. Det betalar jag av skulden hos handlare Jonsson. Ja. Mm. Nej, inte den. Bra, för ni var pengar. Är det verkligen nödvändigt? Ja, då är vi klara. Blenda Henriksson. Vacker, ung och nybliven singelmorsa. Och detta måste vara lilla Irene Elisabeth. Vilken liten ängel hon är att se på. Ja, hon är mycket fin med min lilla tärs. Ja. Bulle? Ja, ni får ursäkta mig, jag känner mig så ovan. Jag har aldrig gjort något sånt här förut. Blenda, jag kan försäkra om att ert barn kommer få en trygg och bra uppväxt. Min fosterson, Erik Gustav, han har fått allt han har velat ha sedan han kom hit. Han lär sig latin
Åker skridskor på vintern och har en glädjefylld tid. Irene Elisabeth kommer få det lika bra, om inte bättre. Och jag har alltid velat ha en liten flicka. Försöker inte jag försvara att Hilda snart ska mörda sitt första fosterbarn. Men jag kan väl erkänna att efter flera veckors kolik, ja, så skulle jag väl ha tänkt tanken. Alltså inte för att vara sån, men Hilda gjorde typ business of this. Hon blev slav under annonserna. Ja, och när kunde Hilda sist ge sin familj en sån här festmåltid? Det här är delen i vår film där allt håller på att gå helt åt helvete. Ja? Jag kommer få köpa tillbaka min dotter. Ursäkta? Irene Elisabeth, min dotter. Ja, ni får ursäkta, vi har inte haft någon flicka här på länge. Nej, men jag kan betala. Ja, fröken Blenda, jag kände inte igen er. Men det är fri nu. Men jag kan köpa tillbaka henne, vad kommer det att kosta? Fru Blenda, jag är hemskt ledsen över att behöva meddela detta, men er lilla flicka... Min lilla flicka, vadå? Vad har hänt med min lilla flicka? Jag ber att få beklaga, men flickan dog här om natten. Det var en snabb begravning. Jag vill inte störa er med en sorg. Då vill jag veta var hon är begravd. Titta, se så frisk och kry Erik Gustav är. Har ni sett så friska, vackra, vita tänder han har? Här äter vi inte mycket socker, ska frun veta. Ingen fara. Ingenting kan skada oss. Stanna här och kramas. Jag skulle vilja säga att här slutar filmen. Hilda mördade inga fler barn, tog hela sin familj Nilsson och flyttade till Malibu och blev granna med mig. Och alla lived happily ever after. Men, ja, som vi alla redan vet så gick det ju inte direkt så bra. Kan inte fru Nilsson tala? Va? Har hon ingenting att säga för sig själv? Jag var så less på barnets skrik. Fru Nilsson har redan berättat för er om sitt sinnestillstånd och om de bakomliggande händelserna i barndomen.
Ni bör ta hänsyn till de rådande omständigheterna. De rådande omständigheterna, herr Klein, det är att fru Nilsson har mördat 8 stycken barn. Det är de rådande omständigheterna. Fru Nilsson har haft all möjlighet att yttra sig. Domstolen dömer Hilda Nilsson till avrättning via giljotinen. Och må det ske snart. All right. Nu räcker det för min del. Ni får klara er själva från och med nu. Spel skall jag tala om, var i detaljer så smått framkom. Det är om barnen, de stackars små, som fasan själv ej alls förstår. I Helsingborg, sundets vackra stad, syns varje människa så nöjd och glad. Där inom uselheten dock bor långt mer än kanske någon tror. Som fasan själv ej alls förstår.